Hej och välkomna till Implema on Tour. Vi kommer att besöka våra lokala kontor i landet och den här gången så ska vi besöka vårt nyöppnade kontor i Malmö. Det kommer bli ett fullmatat avsnitt. Vi ska vara med på vårt första Implema Meet som är ett lokalt kundevent med efterföljande mingel. Vi ska även träffa några av våra medarbetare. Ja, men jag valde att börja på Implema. Besöka en kund. We've started with Avanza AB. Och ta pulsen på Malmö. Det bästa med Malmö är väl... I Malmö bor cirka 325 000 personer och ordet Malmö, det betyder faktiskt grushögar. Är man född i Malmö så kallas man malmöit, men inflyttade kallas bara malmöbor. Staden stolserar med bland annat Öresundsbron, Ribersborgs kallbadhus, Nordens högsta skyskrapa Turning Torso på 190 meter. Ja, och det där med falafel, nej, det är nog bara en turistfälla. Och här i centrala Malmö så har vi vårt Implema-kontor. Och nu så ska vi få träffa några kollegor som jobbar här. Med nytt och större kontor så kan ju också Implema växa och bli större. Och vi kan också attrahera och anställa fler lokala konsulter som kan serva våra kunder här i syd. Sen så ser vi väl också att vi har större möjligheter att ordna mötesplats för våra anställda och för våra kunder. Det nya kontoret öppnades våren 2022 och här jobbar nu ett 20-tal implemianer. Så jag är fransk, har pappa till två barn och i min fritid gillar jag allmänt sport, kitesurfing, klättring, badminton är det som jag gör mest av. Jag är 42 år gammal, gillar att umgås med nära och kära, hitta på saker. Jag är väldigt engagerad i fotboll, både som ledare, förälder och ungdomsansvarig. Så jag är konsult inom logistik, först och främst med sälj. Och jag hjälper våra kunder att sätta upp sina processen i SAP och vid behov också att anpassa systemet enligt deras krav. Jag är teknikintresserad. Jag tycker om programmering och en aktiv fritid. Blir gärna mycket löprundor ut i naturen, skidåkning, det är sånt jag brinner för i livet. Har svårt för att sitta stilla, tycker om att göra saker. Min roll är konsultchef i Malmö och jag ska också hjälpa kunderna på deras digitaliseringsresa så de blir framgångsrika. Jag är projektledare på Implema. Jag tycker om att guida kunden i arbetet. Tycker inte om att kunna för mycket om systemet, men att hjälpa kunden i processen. Så till att vi får en nöjd kund på Implema. Det är mitt mål här. Ja, men jag valde att börja på Implema för att det är ett spännande företag. Det händer mycket och det är många olika kunder inom olika branscher som jag är intresserad av. Det som får mig att trivas på jobbet, det är omväxling. Varje dag erbjuder något nytt. Se till att man hela tiden utvecklas i sin arbetsroll. Det är det som är för det roligt att arbeta på Implema. Så jag har jobbat hos Implema sedan 11 år tillbaka och under den här tiden kunnat jobba med 50 olika kunder. Så många projekt, många olika roller. Och det ser till att arbetsvardagar är väldigt rik i förändringar och man kan lära sig nya saker hela tiden. Det bästa med Malmö är väl den internationella touchen. Vi ligger nära kontinenten, där är ett stort inflytande från andra kulturer i den här stan. Så har man sett Malmö så har man sett hela världen. För mig är det bästa med Malmö Lilla Torg och Malmö FF såklart. Jag kan inte hålla mig. Och nu så ska vi höra vad malmöborna säger om stan. Det bästa med Malmö är väl det gröna Malmö. Vi har parker och så.
och tillgängligheten. Det är en liten stad. Det är det bästa man. Man får inte missa alla mysiga torg och speciellt Möllevången. Att äta kebab och falafel. Alltså jag tycker absolut att man ska ta en matrunda. Alltså jag tycker det finns så jättemycket fantastisk mat i Malmö. Men är man här när det är sommar eller vår så ska man ju ha lunch eller ett glas vin eller picknick i någon av våra parker. Bara lägga sig ner i gräset. Idag ska vi träffa Avensia som är sluttampen med att implementera sitt nya affärssystem. Där man valde Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations. Avensia is an expert company within modern commerce. We help our clients maximize their sales by looking at all the different sales channels. But our focus is first and foremost, I would say, sales through digital channels. We are approximately 400 people working inside the company today. Well, we are a strongly growing company and we are a company that needs to prepare for the future. We see strong demand for our services and we simply needed to create a different foundation for our future journey. And we had come to a point where we needed to implement a group covering business system to deal with the future needs of our business. Well, Implema was one of the few companies actually that came up on our radar when we started to look for a partner. And after having met some of the people from Implema and realizing or getting an insight into the way Implema approaches projects like this, we did a fairly short assessment and then we took the decision to go with Implema. We've started with Avensia AB that we used as a template, and then wave by wave we started to implement it on our subsidiaries. Before our system change journey, we had our foreign subsidiaries in different systems. And now with finance operations, we will be able to have all of them in one system, which will give us at finance a better way of working when we are going to follow up on our operations in different countries. The main goal has always been to be better, faster, but above all, follow up our operations in real time. It's been a pleasure to work with Implema. I think in a project like this, there will always be hurdles and obstacles. But I think jointly, together, we have managed to deal with those obstacles and hurdles in a really successful way. And I think the testimony to that, and I'm a very pragmatic person, we are ending up with a successfully implemented project. And that's what counts by the end of the day. Så roligt att träffa våra kunder. Nu ska vi tillbaka till vårt kontor och där har vi idag premiär för Implema Meets. Implema Meets kombinerar kunskap, inspiration och insikt med personliga möten och mingel på plats där våra kunder är. I came here in order to meet the people, of course, and to visit the new offices. My key takeaways today will be, of course, the platform that can be used regarding the 365, regarding the Microsoft and all the different possibilities. So then I've already set a meeting for next week with one of your consultants in order to discuss more deeper about this subject. Det var jätteroligt att få lov att vara talare här idag. Inspirerande och lite smickrande. Och jag tyckte Carl-Johan gjorde ett fantastiskt jobb när han pratade om SAPs nya integrationsplattform och hur Implema vill jobba framåt med den ihop med kunderna. Jag tycker Implema Meets i Malmö har varit väldigt lyckat och jag är jätteglad att så många av våra kunder och partners, våra vänner, är här idag.
Jag hoppas verkligen att man har fått en inspirerande dag och att man uppskattar att vi ordnar den här typen av event lokalt. Minglet fortsätter, men vi säger hej då för nu. Och nästa gång, ja, då ses vi i Sundsvall. Missa inte det.